Där har vi en rackare. Holy! Ah! Figgen! Ja? Alltså nu har jag så perfekt skott. Nu måste jag bara ta det här skottet. Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt Hunter-avsnitt. Hunter Call of the Wild och Gotham Folkom som jag har längtat till just det här avsnittet. Titt på den här rackan här. Den är 10. Den är fabled. Den har väl såna skovelhorn vad det kallas för. Och jag undrar vad det är för färger. Vad heter den där? Golden eller någonting, va? Jag har grindat. Och förra avsnittet så la vi ju upp en video då jag hade grindat fram alla rares på den här kartan. Melanistic, albino, pieballs och mängder av dem. Videon innan det så var det ett montage på då jag hade grindat upp alla diamanterna. Jag vet inte hur många diamanter det var i samma video, men det var extremt många. Som jag berättade för Figgen när jag hittade den här djuren. Jag satt igår kväll och tänkte så här, och då hade jag skötit ett par, eller 100 djur kanske. Tänkte jag, kommer jag någonsin få en great bomb på den här kartan? För jag har grindat så himla mycket. Om ni kollar på min hunt eller min kodex kan man gå, kolla på hunter där uppe och så kan man kolla på profilkort, eller på huntingprofil. Och så står det hur många harvest man har på den här profilen, eller den här gubben som jag spelar på nu. Och jag har 4150 kills och jag började grinda fallow deers på 1800 och jag har i stort sett bara skjutit fallow deers hanar. Om vi drar bort 150 djur där kanske så är det 2200 djur. Jag har skjutit 2200 djur för att den här rackaren ska komma fram. Nu kan man naturligtvis göra detta på två olika sätt. Jag kan hoppa upp här. Dra upp zeroingen på 300 meter och skjuta den här där någonstans. Skulle bli ett jäkligt bra skott, tror jag. Men det är inte en garanti. Det är inte en garanti att jag får den så. Det är det naturligtvis inte om jag gör det på ett annat sätt heller. Men det jag har tänkt att göra för att vara ännu mer säker på att få den, det är att jag ska ta och smyga mig in på den. Jag tänker att om jag smyger mig in på den från här uppifrån, så att jag har skotthåll på den där uppifrån, så borde det vara inom 150 meter. Så jag kommer få teleportera till ett hus. Det där är way för nära. Jag kommer få... jag undrar om det bästa är att gå runt här faktiskt. Gå upp på bron och smyga över tills vi har kommit till 150 meter. Jag tror det var klockan 12.50. Jag ska spola tillbaka tiden lite bara så att vi har gott om tid på oss. Men gott om folk om. Nu så ska ni få se på när jag hittade den här. För jag och Figgen spelade nämligen in ett hanteravsnitt som ska komma på Figwhip om en vecka eller så. Och det var där jag hittade den. Så det kommer här och nu. Jag ska vara helt ärlig och säga det att de djuren som... Åh, kolla nu gott folk. När det flyter iväg så med vattnet där. När den flyter iväg så... Där har vi en rackare. Holy... Ah! Figgen! Ja? Jag har spånat precis in en great one. På riktigt? På riktigt! Oh my god! Oh my god! Jag tänkte jävlar vad stor den är! Där har vi han, Fabled. Oh man! Ja, nu tar du jävligt lugnt, Whippet. God! Du, den kommer inte jag skjuta idag. Och så såg det ut när jag fick första blicken på min Great One. Det var väldigt chockartat. Det var så här, wow! Jag blev mindblown för jag trodde inte det var sant. Jag trodde det var stor... Först trodde jag det var ett stort djur, men så kände jag inte igen färgen på den eller hur hornen såg ut. Så jag blev insta-chockad liksom. Och nu kanske ni tycker att jag är orimligt glad för detta. Men att grinda 2200 djur har för mig tagit typ 150 timmar kanske. Eller rättare sagt, för att få det här djuret som är här, så har det lätt tagit mig 150 till 200 timmar har det tagit mig. Med tanke på att jag först och främst måste man sätta upp en grind route. Typ vart jag vill skjuta djuren. Jag har valt ett ställe här. Så jag, här skjuter jag. Från det här stället så skjuter jag ner dit. Här skjuter jag upp dit. Här skjuter jag dit. Här skjuter jag dit. Här skjuter jag dit och dit. Och så, alltså det är en...
Det är liksom en grind route. Jag har 8 eller 9 need zones som jag skjuter av hela tiden. Och där åker jag fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka och skjuter. Och det tar sin lilla tid. Det gör det. Så jag är extremt glad för att jag äntligen har spånat fram en great one. Och nu som sagt så ska vi bara ta oss att vi är 150 meter ifrån den ungefär. Du är också väldigt fin. Finns det någon fin rackare här? 150 meter. För då tänker jag att då kan man dra ner zeroingen på mitten där på 150 meter. Och där man siktar, där träffar man liksom. Det är så det ska vara i alla fall. I en perfekt värld så är det så det ska vara. I vanliga fall så springer jag typ till det stället som jag vill skjuta på. Men när det kommer till sådana här ställen, eller när det kommer till sånt här, att det tar 200 timmar att grinda fram ett djur, då tycker jag att man kan ta sin tid på att gå lugnt och stilla fram till djuret. Man behöver inte springa någonstans. Även om detta är 200 meter kvar så behöver man liksom inte rusha dit riktigt. Utan man kan ta sig gott om tid så att man hamnar i den positionen man vill. Nu är det ju så att jag har lite flyt med vinden. Min vind är inte exakt där. Min vindriktning är inte exakt åt de djuren så att de kommer inte känna min doft ändå, tror jag. Först så tänkte jag att jag skulle ta min Great One här, min första Great One, med typ något speciellt vapen. Typ en pistol eller en crossbow eller något annat special vapen så. Men sen så tänkte jag att vem lurar jag? Och varför? How about no? Så jag skiter i det. Jag tar och väljer en... jag väljer min 303, den här rackaren. Och nu har jag kommit in på 150 meter. Som ni ser, det lättaste sättet är att ta fram kikaren och kika precis nere vid fötterna. Så ser man, nu är jag på 140. Alltså nu har jag så perfekt skott. Nu måste jag bara ta det här skottet. Gott om folk om. Jag tror det där var en hjärta typ. Jag tror det där var hjärta. Det där var perfekt. Det där skottet var perfekt. Det var knall och fall. Det var knall och fall. Gud, hej. Det är helt absurd. Helt absurd. Jag läser mina damer, men den här Great One här. Alltså. Jag var bara tvungen. Det kommer spåna in en till säkerligen någon gång. Nu är det ju så här att när man har skjutit sin Great One så kan man ju fortsätta och sin route runt kartan och skjuta av alla hanar. Och efter vart så kommer det spåna en Great One till. Det handlar bara om tid, gott folk. Titt på den! Det är min första Great One. Det här är min första Great One, gott folk. Det var någon i kommentarerna som sa att jag förmodligen aldrig skulle få en Great One. Att jag förmodligen aldrig skulle få en Great One. Tada! Här har ni den. Den är en Fabled Golden. 127,74 kilo. Great One. Det blev en perfekt. Det kunde inte vara mer perfekt träff än det där. Det blev en left lung och liver. Oh, visst, jag kunde träffa dubbellunga och lever kanske. Eller plus ett hjärta därtill. Men det där var en riktig knall och fall. Titt på den där. Jag ska ta och flytta min kamera också så att ni ser allting som står. Där har ni den. Där har ni den. Oh my god. Undrar vad maxweighten är på en Fable. Det vet jag faktiskt inte. Kolla. Left lung, liver, stomach.
142, det var nästan 150 meter. Jag såg att det var under. Som ni såg så såg jag med kikaren och då stod det 140-ish meter där. Men när det handlar om 10 meter från och till, då är det liksom inte det millimeter man får sikta då för att det ska göra någon skillnad. Trophy rating 278,56. Gott och folkom. Kan man få en tumme upp för den här Great One eller? Har man gjort sig förtjänt utav det? Den här videon tog 200 timmar att spela in. Och det är inte ens ett skämt. Det tog 200 timmar för att komma fram till den här videon. Oh my god. Oh my lord. Oh my lord. Nu är ju naturligtvis inte de här hornen de finaste man kan få på en Great One. Vilket är lite tråkigt då att jag inte fick de andra hornen. Men, det här är en Great One så jag är extremt nöjd ändå. Hur kan man... Ja, kolla vet du. Titt här! Oh my god! Kan man få en annan... Kan man få liksom en annan stance på dem också? Det kan man säkert få, men jag vet inte riktigt hur. Skitsamma, wow. Gott folk, är ni nöjda? Jag är nöjd! Tänk om jag missar att taxidermisera. Taxidermisera. Tack så mycket. Oh my god. Nu är ju frågan. Och så fick jag bara 1000 spänn för den. Så jävla dåligt. Man borde ju få typ 3-4-5 tusen för en sån i alla fall. Nu är frågan. Skall jag hoppa in till en lodge och sätta upp den månne tro? Ska jag göra det? Så vi får se den i en lodge. Jag tror faktiskt att jag gör det gott för folk. Om vi hoppar rätt in i en lodge. Ska jag göra det härifrån? Här. Här har vi... Är det här en... Ja, det är en diamant, ja. Diamant. Diamant. Här inne tror jag att jag har mina... Jag har en här. Jag har precis köpt den här lodgen. Så jag har liksom inte hunnit... Och sätta upp allting än. Nu är frågan dock. Ska min Great One stå på en utav de här? Eller ska den stå på den man kommer fram till där borta? Eller ska den stå rätt in till vänster här? Jag tycker att den ska stå nära. Kan man ta bort det här eller? Varför kan man liksom inte bara ta bort den här skiten? Jag vill ha min Great One här. Jag tror vi tar och sätter upp en Great One precis när man kommer in här, om det går. Här har vi dig. Ah, hur ändrar man flip R? Kolla vad liten den är egentligen. Alltså, om man tänker jämför med älgen där. Switch. Previous. Next pose. Man måste hitta en fin pose för den också. Ja, den där var ganska clean, den här posen. Det är mycket i sid. Jaha, det... Okej, jag menar det. Det fanns mer poses än så. Jag undrar om man vill ha en som... Han tittar framåt liksom. Lite ståtligt så. Här han lite... Han undrar vad som händer. Ja, det här är en vacker pose. Det här är en vacker pose. Det här är mitt i språnget. Den tar vi, gott folk. Den tar vi. Great one. Fabled golden. Holy cannoli. Då har vi en screenshot på den. Den här är... Jag är nöjd med den här, gott folk. Hoppas att ni är nöjd med den här videon också. Om det är så att ni tyckte om den här videon, glöm inte att lämna en fet tumme upp och skriv en liten kommentar. Typ grattis till din Great One. Eller vad som helst. Jag är extremt nöjd för den här rackaren. Kolla på den. En sista blick. En sista look. Nej, jag kan inte hoppa in till den. Okej. Anyhow, gott och folkom. Tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp nu så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hej då!